Ja, nu är jag klar för idag. Det var fruktansvärt svårfjuttat. Det gick inte att få eld på skiten. Jag måste ha dieselolja. Jag väntar ett tag så törkar det. Men det är flaggdag idag, Lars. Ser du? Fina grejer. För Floda IF en gång vi ska hissa flaggan. Vet du, vi glömde bort att helvete, det vart det fel. Floda flaggan. Den där är fin, den där. Jag ska nog måla flaggstången snart. Att ta plastfärg ska man inte ta, vet du. Det blir ju katastrof i... Det rinner ner i havet, säger de. Jag får ta linolja. Det är fina grejer. Den har hållit... Jag håller länge, vet du. Jag behöver inte vara länge så här. Han är inte röten någonstans, fan. Han är inte röten, vet du. Det är fina grejer. Det är fint virke. Det är en fin konstruktion också. Jag glappar lite, gör det. Det är franskruvar, kan dra åt lite grann. Man kan sätta genomgående långbult annars. Det kan man. Det var så tänkt, va? Det är lätt att få ner den. Det är bara att lätta på den där och sen vickla ner den. Sen mörda. Här har det heta nog. Den har som sätta där. Kan man använda som torkvind också. Jag har ju en här, men man kan ha en... Hänga upp mattor, vet du. Sätta stolpe till någonstans. Ja, man ska snart slänga ut mattorna. Man ska inte ha dem längre, så spelar roll. Fan. Det ska ju vara nära, vet du. Ja, det var svårfjuttat. Jävlar vad jag helt har höll på här, vet du. Men jag kan inte... Jag har ingen motorolja till bilen. Då är det... Nu har det blivit fjutt på det. Men jag kan ta tunnorna vart efter. Får fjutt i tunnorna sen. Men det måste vara lite torrare. Det är för färskt. Det är sant. Här ska vi sätta i Mount Everest. Här blir det Mount Everest-plats, vet du. Här. Så var det seriös och kratta också. Men det är dumt att kratta bort det här. För maskarna vill ha lite material. Och löven är ju maskmat. Så det är liksom... Det är inte bra att göra så. Det är sant. Jag ska inte släppa ut det här vattnet. Jag ska... använda det ett tag. För det ska bli varmt ett tag. Här kan man sätta Mount Everest i berget också. Det är lätt plockat. Nu ska vi ha såna skydd till våra viltkameror. Det går med... Sån här plast hängränder. Det är bara att ta en bit plast hängränder. Det går med stål med, men det är över kurs. Det är bättre med plast. Bara slå i vinkel, klippa av skiten och sen hänga upp ett med en skruv. Som är över. Har vi någon plast? Här har vi en liten plast. Perfekt. Det blir tak. Vet inte det? På något sätt. Jag har blivit seriös här också med mina björnbär. Det räcker så här. Det tror jag. Det ska räcka. Nu ska vi se. Nu har vi en hängränna här. Ja, det är så tunna brädor. Vilket... Se... Om jag tar av, använder bara den där biten där. Nu ska jag täcka också. Den här tjocka. Det räcker att finkelklippa av en bit bara, så drar du dit en skruv där. Då kommer det inte in några vatten på. Det är inte så. Ja, jag kör med vinkelklippen i plast. Det spelar för fan ingen roll. Det funkar. Jag ska ta och snygga till lite mer här. Så det är så mycket jäkla aspar och skit. Jag ska ta bort dem. Det är ett skott. Men det är ingen bråska. Och krikorna ska man satsa på. Ett gäng. Större. Och sen tar rotskottet åt helvete.
Det är väl någon jäkla fågel som är här och äter upp mina äpplen också. Jag ska sätta en fågelskrämma här kanske. Jag får hänga en sån där. Det är inte några äpplen de är på sin i helvete här. 1, 2, 3. Det är inte bra. Jag tog den lite busk här, men jag ska hänga upp en sån här hårdisk. Det hjälper det. De har börjat äta på dem, då ska man inte ta den då. Som de har börjat käka på. Och den här grenen här får inte ligga i backen. Det är inte bra. Sen får jag får plocka den upp. Sen hämtar hinken och plocka den lite upp. Jag har ju massor med grenar nu, jag kan stötta upp dem med. Jag har massor med sådana grenar. Svänggren med mitt extra ben. Han är svänggren med sitt lilla ben. Här är inte bra. Ja, där borta. Här borta har jag massor med sådana grenar. Nu kommer det lingon här. Men det är så fjuttiga små lingon i år. Jag plockar väl ett tag. Jag har ju så jag klarar mig. De är i frysen. Jag ska plocka för mycket för det är onödigt. Jag fryser dem som de är. Alltså. Jag ger dem lite socker och sen i påse bara in mellan i frysen. Sen är det bara. De blir färdiga då i frysen. De tål kyla i lingorna. De är inte så kräsmagade som andra växter. Det där ska vi gå. Jag har bättre pinnar här borta. Jag har inte pinnar med backen. Jag ska bara stå och hålla upp det där. Sven grenarna. Det var så lång heller. Nej, jag tar den där. Att om enda äpplena, då går de med på nya äpplen. Är det inte så? Man tänker, måste tänka hur fågeln tänker. Jag vet inte om det är fåglar nu. Det är väl fåglar. Annat är det väl inte. Snöskater. Men de är tysta i alla fall. Det här plomkörsbärsträd ska hänga upp nu. Så det blir rakt. Jag ska ta den där plommonträd också. För det här är körsbärsträd. Det är viktigare än det där krikonträd. Man måste liksom göra ett urval. Låta båda vara kvar. Det är frågan. Får tänka lite. Nu ska vi se. Tyvärr kamrater, nu måste jag sluta filma för nu måste jag ändå ha två händer. Hej då.